Att leva tillfredsställelse. Och det var då kan det bra så kan vi ta det så att det stannar ett tag. Och han är bra snacka så det Maria Michel kan det Madonna. Just ni och jag och han det Maria. Vad kan jag faktiskt göra? Man måste ha en familj. Nu var det för dig så jag man hade. Jag var med så alltid. Maria Madonna. Jag fick ta hand om det. Quiet it!